Om ni har drömmar, vänta inte på att den där drömmen kommer att knacka på eran dörr. Utan ni måste jaga eran dröm. Har du gått om eller? Det har blivit någon slags här verksamhetschef kan man säga. Fick era resultat på senaste proven. Det var katastrof. Vad händer med dig? Ni är fett bra ju. Jag heter Saki. Jag letar efter bra folk. Hur fan kan man ge små barn 4 lax bara så? Bror, bebisen, de har tagit alla våra grejer. Vårt stash över hela stan. Vem ligger bakom det? Det är kompis i spelsen sen då. Det ser ut som att du ska spika mig. Nu är det off. Jag ska hitta mitt centrum. Nu är det på hold. Thomas som har roundtrippat. Jag har inte haft någonting med det här skiten att göra. Han har smutsat ner hela mitt jävla bolag. Är det något du kan hjälpa mig med? Jag vill att du ska vara mellanhand under en affärsuppgörelse. If something goes wrong, it's on you. Det är en stor last, du vet själv. Du är alltid i knas. Konstant du leker med elden. Det finns vissa val i livet man gör som aldrig lämnar skallen eller hjärtat. Jag gör det för min mamma. Men här så är vi för mig. Polisen! Angla del varenda en ska dö. Jag tror att du känner mig, men du har ingen fucking aning.